Nästa skulle ju multiplicera in och sen förenkla. Som jag börjar med A där. Och då har jag 8x först. Och sen har vi den här, 3an, som vi måste multiplicera in. Så har vi A där med 3x. 3 multiplicerar med x är 3x. Och sen har vi 3 multiplicerar med negativ 5 är negativ 15. Och då har vi 11x subtraherar med 15. Ska vi ta det? Då har vi 4 först. Kan vi inte göra mycket åt det. Men 5 kan vi multiplicera in. Då det blir 5i. Sen har vi 5 multiplicerar med 3. Då har vi 15. Subtraherar med 19 där. Så har vi 5i först. Och sen har vi 4 där med 15 är 19. Det är bara 5 i kvar.